att jag tror att jag dränker olja. Han nämnde jag att det var i PUBG. Han kan använda mig som en. Så jag har tydligen en Free Fire. Big game. Nej, inte vid Danmark. Inte vid Danmark. Nej, men jag kan ta med vad du har brunt och visst. Så kan jag med sig gå kulverna. Bänk. Så jag tar för att jag Lasso katta kitare. O tam var ettin gamer aku katta o video so. O tam var ettin gamer aku. O ya tuttum katta. Hiç çok amber var. Tanışsana gittim çok oldu. Gece bir sorana gittim. Ne gittim tattım. Ne gece katıydım. Energi o puşka. İt bunu bana atın. Burada imit ona var. İleri takı burada iniş. İleri takı iniş. Ödüleri gel. Så vi med med la mors. Ja, jag ser mig hit va. Ni håller chocka, jag tar chocka. Det är kiva, kiva lite mors. Vi är med mamma. Nej, vi är med mamma. Hä? Nej, vi är med mamma. Hit var inte. Men... Ja, hos alla choklad i den här kvinnan. Men jag tar bort. Och så ska jag med kolla och ge mig mars och kolla. Mamma, jag kommer att ta mig. Jag ber kim med jag kvar mitt med chokon vann och kan bara må på om min enke sätti. Nej. Nej, tro. Mitt av det sätt. Nej, jag passar. Thank you.
închide ușa prostule. Stai. Nu da fonul lui Gost. Nu da fonul lui tati, nu da. Nu da fonul lui tati. Închide ușa, nu dau fonul lui tati, nu dau, nu dau. Asta? Da, închide ușa, așa. Stai. Nu dau, nu dau. Ce-o dau de acolo, închide. Nu știu, dar mine cu tău, nu te plouă. Te plouă, Nicu. Nu știu. Cu tău, nu tău. Nu pe frică. Nu te Pitro. Veio. Polvo. Traiu. Ce grea am eu, de mleco, nu cuges. Uite, cociune. Să ne bine. Thank you.
meg a nyakot. Klassz jönnekit. Köszönöm azt a puskát. Utána hallmastam, hogy meghal. Meghalszik. Afrikasi amerikani kell menjek utána a hármas. Után kell menjek helyre. Hámas megyek utána. Mert most ahhoz itt a pék. Bocsánat,